Jag behöver skynda mig lite med att få på mig lite andra kläder. För just nu har jag pyjamas. Vaktmästaren ska komma snart. Alltså han kom mycket tidigare än vad han sa att han skulle göra. Han hade sagt att han skulle komma mellan 9 och 10. Han kom 29 när jag satt på toaletten och inte hade kläder på mig liksom. Så jag kunde inte öppna då. Så jag fick ringa upp honom efter jag hade blivit färdig liksom. Och denna gången var det faktiskt inte liksom en av våra så här vaktmästare som kom, utan han här jobbar liksom med ventilation. Vilket ja, var bra i alla fall, för alltså vi har haft det här problemet innan med fläkten och ventilationen. Och då var det ju en av vaktmästarna som var här och kollade, och allting han sa att vi skulle göra är ju helt fel. Förra veckan så stängde insuget av sig helt. Alltså det var ingenting som sög in. Och då började det ju lukta konstigt i andra rum. Så förra helgen så skulle jag gå in och ta på mig kläder i klädkammaren. Och jag bara så här möts. Bara kommer mot mig. Cigarettdoft. Och matjuice. Nej, alltså jag bara typ bryter ihop och får panik och bara, för alltså sånt sätter sig i kläder. Och jag vill inte att allt vi äger ska lukta skit. Så jag bara drog ut alla kläder och alla hyllor vi hade innan, bara drog ut det. Vi fick sätta det på balkongen, det är fortfarande där ute. För som sagt, jag vill inte att det sätter sig i våra kläder. För det är jättesvårt att få bort, särskilt cigarettdoft. Alltså det är ju typ omöjligt att få bort. Det är ju typ bara att slänga om det sätter sig. Och liksom så här. Ingen av oss röker, så det kommer ju liksom inte från oss. Och jag känner ju det, för jag luktade vid ventilationsluckan och det kom ju därifrån. Så jag bara, åh för helvete. Och sen igår så gick insuget igång igen. Efter att det inte har funkat på typ 5 dagar. Då kom det ju igång där inne i klädkammaren. Och det blev liksom lite liv och rörelse där, och doften försvann liksom. Ja, då fick vi liksom inte in så här grannens dofter i vår klädkammare. Så jag tänker att den får stå där och vara igång en några dagar, så att det helt återställs där innan jag hänger in kläderna igen. Men det var det som hände förra helgen, och jag skulle egentligen ha vloggat då, för det var när mina föräldrar skulle komma hit och vi skulle bjuda på mat och sånt. Men liksom så här, fläkten funkar inte, luktar skit i hela lägenheten. Så jag plockade ihop all mat jag hade köpt. Och så körde jag till Trelleborg och så lagade jag maten hos mina föräldrar istället. För jag var så jävla trött på skiten. Alltså jag är så hungrig, jag måste få i mig frukost. Alla sovkuddar. Gisk. Scandinavian sleeping and living. Jag ska bara få på mig lite smink. För jag ska spela in GKs hallen. Jag var på GKs igår. Och spelade in den här shoppa med mig videon. Igår satte jag ut alla påsarna på balkongen. Och jag har inte packat upp något eller så. För att jag tänkte att det är säkert flera av er som vill se en haul. Och sen när jag är färdig med det så tänkte jag att jag ska sortera in alla saker som jag har köpt. Jag har en liten byrå i vår ena garderob. Där jag har lite så här saker. Stadgrejer och sånt. Så jag tänkte att jag ska sortera om lite i den. Organisera lite. Och lägga in det jag köpte igår. För jag köpte ju städgrejer och liksom schampo och sånt här för ett år framåt. Sminket är färdigt. Så nu ska jag bara fixa själva setupen till hallen. Hallen är inspelad och klar. Och nu ser det ut så här. Så jag ska försöka sortera in allt det här. Och det där var en julklapp. Så det måste jag gömma, för de är helt galna i den. Så jag vet i alla fall att de kommer att tycka om sin julklapp. Ni får glömma bort den. Ja,
glöm bort den. Så det är ju lite blandat med liksom hygienartiklar, stödgrejer, massa annat. Där är ju en del mat, så jag tänker att jag ska börja med kryddorna och sånt. För vi har en hel låda i köket där vi har kryddor. Och den är kaos och den behövs rengöras och organiseras. Här har vi kaoset. Alltså ni ser, det har så här ramlat ut kanel och grejer, så det är liksom kanel på allt. Och jag har ju köpt lite nya kryddor och lite buljong och sånt som ska få åka ner i lådan. Min standard lunch, havregrynsgröt, toppat med banan. Jag vill öppna pyjamasarna jag köpte. För jag känner mig så osäker. För jag tog storlek L till mig. Och jag är så himla rädd för att den ska vara för liten. Fan, de ser ganska små ut alltså. Det är lugnt. De passar. De sitter tight bara. Men inte på något obekvämt sätt. Tröjan ser ju dock stor ut liksom. Så den är jag inte orolig över. Men jag ska ta och tvätta de här också så vi kan börja använda dem. Och sen så var det ju de här pyjamasarna också. Alltså de här kommer vara så sköna på sig. Så här långa nattlinne. Och sen den här. Också ett stort nattlinne. Jag har lite mer tvätt som ska tvättas så jag fyller maskinen. Alltså tvättställningen ramlade med alla kläder här. Så jag behöver fixa det. Och så behöver jag flytta på allting för jag ska in i garderoben där. Så här inne har vi den här byrån. Och här är liksom med massa sådana stödgrejer och påfyllnadsgrejer liksom. Här är en diskmedel till exempelvis. Här tänker jag att jag ska ställa lite saker bättre också så att det får plats med grejer. Så bort med alla sakerna här. Sådär, nu står
allt som jag liksom så här håller på att använda just nu i den här korgen. Jag fick springa om till lägenheten och leta upp lite saker för att jag plockar aldrig undan efter jag har städat. Men här är lite grönsåpa. Det är den här jag brukar blanda rengöringsmedel i. Har lite all rengöring. Lite sån här mirakelspray. Lite olika så här, ja, saker att städa med. Allt sånt som liksom är öppnat och används. Sen satte jag tvättmedlet här. En paket med hushållspapper. Sen så har vi alla grönsåporna, all rengöring och alla diskmedel. I första lådan här har jag rena redskap. Så nytvättade svampar och disktrasor, nytvättade mikrofiberdukar, oanvända såna här. Och sen lite oöppnade saker där. Och sen då sista lådan här som ni såg med lite så här prylar till köket. Jag ska ta och sätta in monsterna här i Sebbes minikylskåp. Alla får inte plats, så flaket får stå här ovanpå. Men då sista så får vi bara fylla på när vi tar av dem. Så nästa kategori blir hygienartiklar och vi har ju ett litet badrumsskåp. Men här inne så har vi de här två. Där har jag hårfärg och sånt skit. Och sen där är lite så här blandade påfyllnadsgrejer. Och sen är det även plats här till fler tvättrelaterade saker. Så jag tänker att jag börjar med att sortera lite i denna och lägga i lite nya saker där. Sådär, allt får inte plats här på hyllan, men ganska mycket av det får. Jag har ju en del grejer till som hör hemma här i detta skåpet, men allt får inte plats. Men jag tänker så att vissa grejer lägger jag alltså i en GK-påse och sätter in i vår walk-in closet, så efterhand när det liksom börjar ta slut och ta slut i skåpet så sätter jag in när det blir plats. Men jag försökte sätta sådana saker där inne som vi så här använder ofta och som ändå så här relativt snabbt tar slut, så att det är enkelt att bara plocka fram. Men vi har en till byrå på vår toalett som jag tänkte att jag ska fylla med lite grejer också. Den här är ganska mycket plats i denna också. Så här tänker jag typ att jag lägger lite mer av Sebbes grejer, typ Sebbes deus och sånt, för att han har sina toalettgrejer här. Tada! Som jag sa innan så får resten av grejerna stå i en påse i klädkammaren. För jag har ju typ alla de här balsamen, så himla stor förpackning, så den är svår att få plats med. Så de får vara i påsen. Lite av torrschamporna och duschkrämen. Även inpackningarna. Och sen alla bindor och tamponger också, för jag har ändå ett ganska stort förråd med så här öppnade i badrummet. De här lakanen ska ju också så småningom tvättas innan vi använder dem. Så jag får slänga med dem in i maskinen som blir om några dagar när jag ska byta lakan i sovrummet.
Alltså det här materialet är så himla mjukt. Det är så här satinbomull. Men det känns typ nästan som att det bara är, alltså typ silke. Så himla mjukt och skönt. Även alla underkläder ska ju tvättas. Får vi se om de här är i bra kvalitet. För förra gången vi köpte kalsonger så köpte vi Björn Borg. Men de var ju så jävla dålig kvalitet. Alltså de gick sönder så sjukt snabbt. Så denna gången så köpte jag de här. Ett stort tips är ju alltså trosor på GKs. De här är jättesköna. Jag köper typ alltid så här hudfärgade, för det är det som är bäst att ha under typ alla kläder. Men det är såna här i sånt här material som är lite så här glansigt. Och så är det sån här stringmodell. Men det som är bra med de här är att alltså de är typ, alltså jag tror inte de är mycket bredare än vad andra trosor är. Men det känns typ som att de är där. Och sen har de liksom det här bandet här på sidan. Så det är liksom ingenting som ramlar ut, eller om man ska säga. Kanske fel ord. Men det är liksom ingenting som syns konstigt på sidorna eller så. För att ibland kan jag tycka att liksom själva den här delen av trosan är alldeles för liten. Men det upplever jag inte med de här. Och sen är de också bra för att alltså man ser inte dem direkt under kläder om man typ har tajta byxor eller så. Jag har dem i storlek L. De kostar typ 25 kronor styck. Det är också ett bra pris. Sådär, det börjar ta på den här stora högen nu. Det är kläderna där som är kvar. Lite så här blandat. Det där till datorerna. Och sen där är en del mat. Vaniljsockret och bakpulver. Och kan jag få vara här. Här har jag bakskåpet. Och jag har typ alla bakgrejer i såna här lådor. Så de får ligga där i. Chokladen och tryfflarna ska in i godisskåpet. Och vi har en hylla här. Där vi har snacks och godis. I kaffet. Förvarar jag i kylskåpet. Alltså det behöver inte stå kallt. Men alltså vi har inte så mycket saker i kylskåpet. Sådär. Min tanke är ju att jag ska bygga ett pepparkakshus i en livestream i december. Någon gång i december, vi får se när det blir. Så jag ska bara lägga undan de här också. Så att jag inte blir av med dem. Så tänkte jag att jag skulle köpa lite annat godis och sånt och dekorera huset med också. Kolla så sött de ligger här och sover tillsammans. Jag hinner med ännu en tvätt idag, så jag kör mörkt i 60 grader. Nu har det hunnit bli lite mörkt här tyvärr, men det får vi stå ut med. Så är det under vintern. Jag ska öppna tandborsten. Jag tänkte jag skulle sätta den på laddning så den är färdigladdad till kväll när Sebbe ska använda den. Var är öppningen? Vi har ju inga uttag. Alltså varken på toaletten eller i badrummet. Så vi har tandborsteladdaren här vid tvn. Kolla så mysigt det lyser härifrån. Vi är så himla nöjda med lamporna som vi köpte. Sen så har vi den här borttagaren. Så man sätter bara i batteri här. Och sen kan man använda den.
Så är det bara så här on off här på sidan. Dessa ska jag också öppna. Sladdarna. Laddsladd. Jag tänkte bara att jag ska få öppnat allting så att alla, alltså så alla förpackningarna är borta. Så att vi kan slänga det sen. Så det inte ligger bara så. Massa kartonger och skit överallt. Sådär. Så är det alltså tyg på själva sladden. Det är exakt sådana här vi har sen innan, bara för en annan färg. Okej, det är faktiskt en till sak. Kameran stod på den här. Men jag har ju faktiskt kalendern. Den ligger i en förpackning också, så jag ska öppna den också. Eller? Eller okej, okay, nej, det gjorde den inte. Vafan? Den skulle vara så där. Det såg liksom inte ut som att man kunde öppna de här. Eller? Nej, man kan ju inte öppna dem. Oh my god. Man tar av den här. Vad dum jag är. Man tar av framsidan och sen här under är själva öppningen. Då ska jag alldeles strax börja på middagen. Alltså typ allting är färdigt redan, men det är, jag ska bara värma upp lite grejer i airfryern. Men Sebbe kommer hem om typ 20 minuter eller någonting. Så jag ska alldeles strax påbörja det. Så att det är klart tills han kommer hem. Jag är faktiskt jättehungrig, så jag vill äta så snabbt som möjligt. Och sen en stund efter vi har ätit så ska vi ta oss till gymmet. Och sen så tänkte jag att jag skulle tvätta håret, tror jag, ikväll. Eller jag vet inte riktigt. Eller nej, jag kanske inte ska göra det, för på lördag så ska vi på en dejt. Då tänker jag att jag vill fixa mig inför det. Så jag tror att jag tvättar håret fredag kväll istället. Så får jag bara ta lite torrschampo imorgon. Tror inte ens hon vet att jag är här. And it's kind of cool, but he was driving with his feet. And I actually sent the message to him. I said, "It's a great idea. I mean, you know, when he has to drive." No, I mean, it was kind of cool because the guy was. They're small. Yeah, and his. Small. Could be good with the side of his foot. He's not like. Jag ska göra lite knäckebröd, för jag är jättehungrig. Jag är sugen på att snacksa lite, så jag ska ta några såna här gurkor. Och sen så har jag lite oliver kvar i den här boken som jag också tänkte ta. Så gott. This one is not that impressive. What was the clickbait again? Or what were we referring to? It was the confusing